Ja, medicinteknikbolagen har ju fortsatt att pressas på börsen trots fina rapporter. Finns det något hopp om en vändning? Vid min sida för att prata medtech sitter Kristoffer Liljeberg från DNB Carnegie och Kaspar Holsten från Renman & Partners. Välkomna, kul att ha er här. Tack så mycket. Vad är huvudanledningen till denna nedgång enligt er? Ja, det har ju varit, om man tittar tillbaka sedan 2025, så var det under Liberation Day när Trump aviserade tariffer. Det har ju påverkat sektorn som helhet, men inte minst medicinsk teknik. Och det har vi ju sett under resten av året. Inledningen har inte startat så bra heller under 2026. Det kan man hålla med om. Och vad är... Jag tror om man ska ta specifikt Sverige, utöver tullar är ju jättejobbigt naturligtvis. Sen har det väl varit, inte bara sista 12 månaderna, det har ju varit en period med rätt dåliga nyheter i en hel del bolag. Och vi kommer väl in på det, samtidigt är det bolag som ändå fundamentalt har performat bra, som ändå har drabbats negativt. Men ett svenskt fenomen är ju den svaga dollarn mot kronan som slår väldigt hårt på många bolag naturligtvis. Vilka bolag påverkas främst? Av valutan? Ska vi säga de allra flesta bolagen. Sen beror det på lite, du har ju ett bolag som BONESUPPORT till exempel som har över 80% av sin försäljning i USA. Sen har de i och för sig då en naturlig hedge eftersom de har sina kostnader i USA också för den amerikanska organisationen. Men du får ju en omräkningseffekt. Sen har du ju bolag som har väldigt mycket av sin utveckling i Sverige som Sectra och Research till exempel. Och båda bolagen säljer mycket i USA så då får du även effekt på marginalen. Så det ser lite olika ut, men generellt så hela medtech-sektorn har ju en stor exponering mot USA, så det är klart att den här svaga dollarn är problematisk. Ja, verkligen. Och man kan ju tillägga också att flera av de amerikanska bolagen uppvisar ju goda valutavinster nu under 2025. Vi behöver byta mick eftersom vi inte hör vad du säger, Kaspar. Så att ett ögonblick så tar vi över det sen. Vi kan däremot välja att titta på grafen så länge. Och här ser vi ju bland annat hur några av medtechbolagen har handlat kontra Stockholmsbörsen, breda Stockholmsindex. Och då ser vi då Research, vi ser Sectra och vi ser BONESUPPORT och samtliga har ju handlat ner de sista 6 månaderna. Lite baserat kanske på några av de anledningar som ni har pratat om, valuta, det har varit tulloro. Utveckla, fyll gärna i om det är någonting annat ni ser. Ja, nej men absolut. Om man tar BONESUPPORT då till exempel, som är ju omdiskuterad, det är mycket short positions i den där aktien också. Men om man bara tittar fundamentalt, de kommer med sin rapport här nästa vecka, men de har ju presenterat preliminära siffror, sagt att de nästan nådde upp till sitt mål att växa 40% organiskt. Vad var det? 39,8% om jag minns rätt. Och jag gick tillbaka och tittade, okej, vad förväntade vi oss för ett år sedan? Och då förväntade vi oss att de skulle växa 41%. Så i princip, de har ju levererat i princip vad de sa. Ja. Organiskt, men vi har ju ändå tagit ner under den här perioden de faktiska försäljningssiffrorna med 10% på grund av dollarn. Och resultatet eller vinstförväntningarna har ju kommit ner ännu mer än så. Och bland annat då, för det har ju dessutom så omräkningseffekter på balansräkningsposter som slår direkt på ebit. Och bara de har ju slagit kanske 30% negativt på BONESUPPORTs resultat i år. Så det är ju ett exempel då. Ja, men precis. Och du, Kaspar, nu är du tillbaka förhoppningsvis mässigt. Du investerar ju mest i USA, så att där kanske du inte påverkas på samma sätt utav dollarn. Men du får jättegärna flika in och säga vad du ser. Ja, och det som man kan notera inom sektorn, inom hela hälso- och sjukvårdssektorn då som helhet, är ju att vi har sett en stor rotation in till läkemedelsbolag. Bland generalister och specialister står ju inte för lika stor volym såklart i handeln. Så att vi har sett ett inflöde in till läkemedelsbolagen och ett utflöde ur medtechbolagen, och som Kristoffer säger så har vi haft en del negativa nyheter, inte bara bland de svenska bolagen eller nordiska bolagen utan även på den amerikanska fronten också, med några av de större bolagen som har missat på viktiga områden. Och det har ju präglat hela sentimentet inom medtech och spilt över inte bara på stora medtechbolag utan för de mindre tillväxtorienterade bolagen också. Är det här även samma som du ser hos dig och hör från dina kunder?
Ja, i mycket så det är liksom en perfekt storm har det varit med liksom vissa bolagsspecifika saker som har hänt. Vi kan ju ta Elekta har ju haft problem under flera år. Geting om vi går tillbaks, nu är det ju Ballongpumparna. men nästan 2 år sedan när FDA skickade ut det här brevet till amerikanska sjukhus. Man skulle inte använda eller man skulle söka efter alternativ till vissa av Getingens nyckelprodukter. Ballongpumparna var en, ECMO var en. Sen har ju de hanterat det och effekterna har varit mycket mindre än vad man trodde. Men det är väl ett sånt där specifikt och det finns ju andra bolag, Vitrolife, där det har varit konstanta nedrevideringar av estimaten i många år. Vi har sett det i XVIVO, det finns, det finns väldigt många exempel. Så det är en sak och sen har du då valutan över det och sen kom de här tullarna. Och jag tror ett kanske svenskt fenomen just nu också, det är ju det väldigt svaga sentimentet för small cap generellt och där kvalar egentligen alla de här bolagen in i Sverige. Och vad är det som händer där? Är det liksom att köparna lyser med sin frånvaro helt och hållet? Eller är det bara att det är otroligt mycket säljflöden? Ja, ur ett amerikanskt perspektiv skulle jag säga att om man tittar tillbaka till under pandemiåren, då hade vi en väldigt stark börs just på, det var lågräntemiljö, det kom fler noteringar inom höginnovativa medtechbolag till börsen, dels innan pandemin också, men även under som gick väldigt starkt. De här bolagen började värderas, om man tittar på små och mellanstora medtechbolag i USA, hade en värdering på ungefär 10x gånger försäljningen då. Under den här peakperioden 2021. Sen har den dalat. Vi har också sett några av de större medicinteknikbolagen och läkemedelsbolagen som Johnson & Johnson, Boston Scientific och Stryker och så vidare som har förvärvat mycket teknologi och många av de här mindre bolagen. Så att mycket av de här kvalitetstillväxtbolagen har tagits ut och köpts ut. Och det har ju påverkat att det är kvar en ganska stor andel av små och mellanstora bolag som inte har den tillväxtpotentialen som vi har sett bland de här andra bolagen. Så att vi väntar och så står vi i startgroparna här att det inte har skett så många noteringar under de senaste 3 åren inom medicinsk teknik. Så att det tror jag har präglat small cap-miljön inom medtech. Är det något du vill flika in ytterligare? Nej, jag tror det summerar det ganska bra. Vi har ju en graf även med oss som summerar medicinteknik egentligen i stort mot amerikanska börsen. Och här ser vi också ett otroligt gap med att USA-börsen har stuckit medan medicinteknik inte riktigt har orkat och följt med. Ja. Är det någonting som ytterligare tynger här skulle du säga? Nej, men jag kan säga att om vi tittar på den här grafen så det är en 6-årsgraf då sen början av 2020 och den börjar ju spreta isär under 2022-2023 året där någonstans. Det som hänt på sista halvåret och inte minst i år när vi har sett en spread mellan S&P och IOI då som är en medtech ETF i att skillnaden är nu i år ungefär 8 procentenheter. Så att det fortsätter, den här spreaden fortsätter. Jag tror att delvis så beror det på de här orosmolnen som vi har diskuterat här. Men det beror också på att några av de större eller absolut största bolagen har missat på viktiga segment som investerare har betytt väldigt mycket för investerare. Där man har byggt upp stora förväntningar och så vidare. Och inte minst ett exempel i Boston Scientific som har missat inom ett viktigt område. Precis nu för en halvtimme sedan så släppte Medtronic rapport och det präglar också såklart sentimentet inom sektorn. Du kan ju berätta lite mer om den rapporten för som sagt de missade ju på elektrofysiologi. Du kan gärna förklara hur det såg ut där och varför aktien tappade 18% på rapport. Det är faktiskt nästan en 50-del. Ja. Fyll gärna i. Ja, nej, det är ett kraftigt tapp på ett sådant stort bolag. Det är alltså ett av världens största medicintekniska bolag. Att man slår egentligen förväntningarna både på försäljning men också på vinsten och man guidar väl. Det här är ett bolag som omsätter en bit över $20 miljarder.
Och man guidar alltså för en tillväxt om 10-11 procentenheter för 2026. Så att det är egentligen inget fel på utsikterna och inget fel i rapporten som sådan. Och Det är goda marginaler. Ja, verkligen. Väldigt goda marginaler och en del marginalexpansion också. Det som hände här, precis som du var inne på, elektrofysiologi var en del i Boston som man har byggt in väldigt mycket förhoppning kring. Och det handlar alltså om patienter med hjärtflimmer och man har en ny kateter, en ny teknologi för att behandla det här. Här såg man en något avtagande tillväxt under det 4:e kvartalet. Och det kan då ses som ledande för sektorn egentligen, eller? Jag tror att man extrapolerar det här och ser att den här tillväxten börjar mattas av. Den här stjärnan då inom medtech som förväntades bli 8-10 miljarder dollar i försäljning i framtiden börjar någonstans börja mattas av. Så att man kan inte riktigt förvänta sig samma tillväxt. Jag tror inte att ett kvartal är vad man ska räkna på, utan jag tror vi måste se mer. Vi har ju bland annat grafen här där vi ser det absoluta fallet kan man säga här i slutet av, eller i början av februari egentligen vid rapporten då. Men annars så har den ju även gått svagt senaste halvåret också i stort sett. Ja, och det här är, för att tillägga, det här är ett bolag som alltså för 2026 kommer växa med 10-11% och värderas på 2027 års vinstestimat till någonstans runt 19x. Men det här är lite så som vi ser det och det är även så i de svenska bolagen. Jag tänker om vi tar tillbaka till BONESUPPORT. Vi har ju bland annat sett liksom enorm blankningstilltagning där. Vad är det blankarna ser? Vad är deras tes och vad är den befogad liksom, att aktien ska handlas på det här sättet? Även om man ser, det var väl så här i efterhand så var det väl överköpt aktien där runt förra årsskiftet. Och sen är det klart att, så det var väl kanske inte konstigt att folk var intresserade av att blanka den där. Sen tror jag mycket av de här blankningspositionerna, kanske inte jag är rätt person att uttala, men jag tror det är mycket liksom flöde, liksom momentumstyrda pengar i det här. Så att det blir ju lite som en negativ spiral och det är inte bara den här aktien, det ser vi ju i många andra också. Då. Samtidigt väldigt hög värdering och nu har ju värderingen kommit ner och tillväxten är ju kvar. Nej, men det är klart att på den värderingen som var så prisade man ju in, eller det krävdes ju väldigt mycket liksom, framtida försäljning och framtida vinst för att nå dit. Och det är klart, det finns väl olika syn på den här rätt så låga penetrationen nu, vad den faktiskt ska bli. Ska de ta 30 eller 50% av marknaden? Det har ju väldigt stor betydelse på den typen av värdering. Nu har ju som sagt värderingen kommit ner. Och den handlas väl på konsensusprognosen och lite baserat på, de har ju gett en guidance att de ska växa 35% organiskt, eller minst 35% organiskt i 2026. Då är det väl runt 25 gånger rörelsevinsten för 2026. Och jag kan väl känna lite att levererar de på det, växer de så mycket och du får en fortsatt hävstång på vinsterna, då skulle de här vinsterna kunna växa väldigt kraftigt, särskilt eftersom 2025 i jämförelsebasen så har du ju också haft de här omräkningseffekterna. Då får vi se om dollarn fortsätter ner, då kommer det ju fortsätta ha den typen av effekter, men annars inte. Jag tror antingen så kommer väl den där aktien röra sig om de levererar på vad de har sagt, eller så levererar de inte på vad de har sagt och då är väl aktien kanske rimligt värderad, eller så ska den ner ytterligare. Men jag är ju svårt att se att aktien ska stå still på de här nivåerna samtidigt som om bolaget fortsätter leverera den där typen av tillväxt. Vill du fylla i någonting i det här, Caspar? Nej, egentligen inte mycket där, men man kan väl säga precis som vi var inne på att bruttomarginalerna ser ju väldigt goda ut för BONESUPPORT och som de har uttryckt apropå tullproblematiken i frågan är ju att det här är en ganska minimal påverkan för BONESUPPORT. Man pratar alltså om 95% bruttomarginaler som kanske går ner till 94,2% då, efter viss tullpåverkan då. Och om vi går vidare och till ett annat som också inte direkt påverkas av tull i alla fall som vi kom fram till, men research. Ja. Det här är ju någonting som ni båda också bevakar, men framförallt du, Christoffer, kanske kan säga vad som är bra med research och varför den har gått så otroligt svagt här på slutet.
Nej, men om man bara, jag tycker den här rapporttillfället då förra veckan, den för mig på något sätt så det visar där börsen är nu. För de levererar ju en rapport som var klart bättre än väntat. Och jag tycker, tittar man objektivt, det finns liksom ingenting i den här rapporten. Ja, kanske orderingången var ju inte kanske superstark, men det liksom finns ingenting fundamentalt som förklarar varför den där aktien ska ner på den rapporten. Särskilt eftersom den hade varit svag inför. Exakt. Så jag tror att, och det ser man ju i svensk, och det är inte medtech-fenomen utan mer ett small cap-fenomen, att de här rapportdagarna blir ett likviditetsevent. Det handlas mycket aktier då, du kan komma ur aktien om du vill. Nej, men precis, Så för aktien började ju ordentligt upp. Ja. Och sen blev det ju källbacke rakt ner och så stängde den ju svagt liksom för Ja. dagen. Ja. Nej, men jag tror i en annan typ av marknad så det där är en rapport som den aktien kanske, om den hade varit så pressad som den var, så är det en rapport som den kanske skulle kunna gå 20% på. Jag skulle också säga att det är inget unikt som vi ser, precis som du säger, att den inte går starkare på en bra rapport. Jag tycker liknande tendenser ser vi inom flera av de här hälso- och sjukvårds-IT-bolagen då, som är noterade. Kan det vara lite utav mjukvara? Och Ja, men det är absolut. Det har ju sett Research. Jag skulle säga Research aktien var ju jättestark i början på 2025, egentligen fram till deras Q2-rapport när de hade ett kvartal när de inte växte year over year. Och då började man oroa sig för att tillväxten, hur ska det här se ut framåt och så vidare. Sen kom ju tillväxten tillbaka jättestarkt i Q3 och nu i Q4 och ändå har ju aktien fortsatt ner. Så jag tror liksom, under hösten så upplever jag när jag pratar med investerare att det funnits en oro kring lite, men hur ska tillväxten se ut i Q4? Men sen årsskiftet, den nedgång som har varit då, ska jag säga, är nog väldigt mycket det här att liksom, mjukvara generellt och där de här kommer med i den typen av liksom, korgar på negativt. Och det är ju Sectra likadant som liksom, har fortsatt ner. Ja, du kan ju dra lite kort också om Sectra, vad som har pressat den, för den aktien har ju också i princip halverats. En Sectra kommer ju samtidigt från, det är liksom ett fantastiskt bolag och det de har gjort i USA, byggt den positionen. Den här mjukvaran de har för bildhantering då och har ju tagit jättestora kontrakt med amerikanska sjukhus där mycket ännu inte har levererats. Men de har ju under en lång tid haft en väldigt hög värdering, så den har ju varit ansträngd. Och jag tror den här miljön, det har inte varit lätt för den typen av bolag med den här höga värderingen. Så du hade ju att aktien tog stryk av det. Och sen nu på slutet också den här oron då kring AI. Jag tror generellt när det gäller AI, om man tar de här två bolagen, just inom hälsovård och vad de här gör, det är mycket regleringar. Det här är system som används. Du har ju de här nätverkseffekterna. Det används på ett helt sjukhus. Det binder ihop olika sjukhus med varandra. Jag tror kanske inte det är mest utsatta området från det här AI-hotet. Och tar man Research till exempel, de har ju verkligen legat i framkant och använts av AI. De har ju haft sedan många år tillbaka. Liksom de borde gynnas egentligen. Ja, men de har ju hela en utvecklingsavdelning som jobbar med deep learning där man lanserar sådana produkter. Så att jag tror inte det där hotet är jättestort. Men det spelar ingen roll i den här miljön som är nu då. Men om vi ska sluta på någon form av positiv ton i alla fall. Vad ska vända? Vad behöver hända i sektorn för att det liksom ska stärkas? Jag skulle säga att vi ser fortfarande en väldigt hög grad av innovation inom medtech-sektorn. Tillväxten var faktiskt väldigt bra under Q4, det som vi har sett så långt från bolagen, så att man levererar goda utsikter även för 2026. Jag tror det här som vi diskuterade med att generalister har ju fokuserat mycket på att titta på vad som är tydligare inom hälso- och sjukvård. En rotation dels tillbaka in i hälso- och sjukvård generellt sett från den övergripande
marknaden, men också en rotation inom sektorn tillbaka till medicinsk teknik. Och på det så har vi alltså värderingarna för medtech ligger alltså till en rabatt om 10% mot S&P 500. Ja, precis. Och Generellt. det 10-åriga snittet är alltså en 20% premie. Ja. Så att det talar för att vi har närmar oss botten i alla fall. Och jag tror i Sverige, jag kommer tillbaka till det här small cap, jag tror sentimentet för svensk small cap behöver bli bättre. Jag tror du behöver se ett slut på de här negativa vinstrevideringstrenderna. Och där så finns det liksom, dollarn har ju fortsatt ner, men skulle du se en stabilisering av dollarn mot kronan och kanske även euro mot kronan, så från och med Q2 framåt så kommer ju liksom det se bättre ut. Tullarna, så som tullarna ser ut nu, har ju ytterligare ett kvartal med helårseffekten. Sen försvinner ju den year-over-year-effekten bort. Och sen lite positivt nyhetsflöde. Och jag tror det finns goda förutsättningar för att du ska få ett liksom, positivt nyhetsflöde. Vi nämnde ju Getinge här tidigare som ser väl ändå ut som de är på väg att kanske lösa sina de kvalitetsproblem. Ja, förhoppningsvis har vi sett det för sista gången att de har haft problem. Det har man ju sagt förut, men, men absolut. Och man tittar på hur de här bolagen guidar. Getinge guidar ändå för 3-5% tillväxt. De säger att de hoppas ändå kunna förbättra marginalen något då, trots att du har fortsatt negativ effekt från de här tullarna och valutan som vi pratade om. Vi har diskuterat Research som var väl rätt framåtlutade i sin outlook för 2026. De säger att de ska nå sitt mål med en marginal på över 25% och den var ju 22% i 2025. Och de ska ju också komma tillbaka med ett nytt treårsmål. Så att det finns ju en hel del positiva effekter. Jag tittar en hel del på de här större liksom, sjukhusproduktbolagen, kapitalvarubolagen i Europa som jämförelsebolag och konkurrenter med ett Geting och Elekta som Siemens Healthineers, Philips och GE Healthcare. Och deras outlook på topplan är också, det är liksom runt 4, kanske 5%. Men på samma sätt har de här, det är liksom inte jättemycket vinsttillväxt på grund av tullarna. Men efterfrågan finns ju där. Jag bedömer det är inget fel på den. Jag vet inte om du ser något annat i USA, men jag tycker det Nej, jag håller med om det och inte minst ser man på sjukhussektorn som Tenet och HCA som har ju väldigt starka volymer. Så att absolut, jag tycker volymtrenden ser god ut. Tusen tack. Det här var ett otroligt spännande samtal. Tack Christoffer Liljeberg, tack Caspar Holsten och vi som har jobbat med denna sändning, vi tackar för oss.